litt rødt opp det. Så ser jeg en til del. Jeg heter døpt i resten. Men jeg kom hjem fra skolen. Og nå merker jeg at jeg anbefølte på meg i bloggtavlingen. Eller ikke tavling, men hva skulle jeg på meg. For at jeg gillar inte rött och rosa blandat, men det kanske ni gör. Och jag hade så bråttom igår med att ta bilder för jag skulle lägga mig, inte riktigt då, men ja. Men det var fyran som vann. Och jag såg det, om jag har rött där på och rosa, så här korallrosa. Jag tänkte, ja men shit, jag gillar inte dem. Alltså de färgerna ihop. Så jag tog tvåan kanske då. Men alltså, det gör ingenting. Utan det var bara inte, det var ingen riktigt seriös video liksom. En klar. Dessa. Är det seriöst blogginlägg? Men lite kanske man. Jag har detta. Men det funkar riktigt bra ändå. Oj, oj, oj. Man blir lite suddig. Men ja, jag vill tänka berätta lite i skolan vad som... Mm. Ja, idag har LO-spaketen kommit. Två av dem har kommit. Men jag håller på att beställa lite mer saker. Och säg inte att jag är bortskämd, för det är jag inte. Vi köper på rea. Vi köper på rea för att jag behöver lite saker nu inför sommaren och våren. Ja. Men då ska vi gå och hämta sen. Typ, menar jag. Nej men, någon gång. Idag i alla fall, det kommer bli en hal efter det. Nu var det Isak som skrev, tror jag. Japp, det var det. Jo, på tal om Isak, alltså på syslöjden, det var lugnt och fint. Och sen kom Isak, Linus och Filip in, dundrade, så skrek de så här: vi vill ha kudde! För att de gör en lådbil. Så då var det inte tillräckligt, var det inte tyst längre. Och sen, vi började 29 då, egentligen skulle vi börja 28, eller 10 och 8. Men läraren kom inte. Och då vet du, så satt vi i soffan. Det är tre så här sådana om. Jag satt där, eller jag, Moa och Lilly satt. Och då kommer Hampus och Linus. Och så, satt sig Isak i mitt knä. Satt den där. Men han var inte alls tung. Okej, men... Ja. Men... Det var den videon. Och jag kommer faktiskt göra min autograf i. Vi ska ta ut det på måndag. Ska vi ta ut en bild. Så ni ska komma få. Tävla med. Men ja. Det var den här videon. Kommer en halv video sen. Vi kanske filmar lite när vi är där och hämtar. Och tar kort till bloggen i alla fall. Så ja, vi ses. Hej så länge!